Hej allihopa, välkomna hit till seminariet Kan Gotland konkurrera med Karibien som kryssningsdestination? Arrangör av det här seminariet är CMP, Copenhagen Malmö Port. Som ni vet så är det ju så att många av kryssningsfartygen de seglar förbi Gotland idag, men från april nästa år så öppnar ju den nya kryssningsterminalen här i Visby. Och det är ett samarbete då mellan CMP och Region Gotland. Så under nästa säsong så väntas 70 anlöp hit och 90 000 kryssningsturister väntas gå i land här på Visby och Gotland. Det är dubbelt så många som idag. Och det här det skapar förstås stora möjligheter för turistnäringen och för destinationen, men också utmaningar. Och det handlar ju om att göra det här så bra som möjligt för både besökarna och för gotlänningarna. Och inte minst se till att vi tar ansvar för hållbarhetsfrågorna. Vår panel här idag, som ni ser, Arnt Möller Pedersen, kryssningschef på CMP, Eva Östling, Visita, Peter Lindvall, regiondirektör, Helena Lindahl från näringsutskottet och Monica Frisk från Gotlands förenade besöksnäring. Och så ni i publiken förstås, som säkert också har frågor. Ni kommer att få tillfälle att diskutera med panelen. Och jag som leder samtalet heter Susanne Spitzar. Men jag tänkte att vi ska börja med att ge ordet till Arnt Möller Pedersen som är CMP:s kryssningschef. Välkommen. Tack. Upp. Tack ska du ha. Du ska ge oss en liten bakgrund om kryssningsindustrin. Lite spännande därför att det är en industri som nu växer och växer och växer. Jämförbart med hur det var på 50-talet med charterturismen, att det bara exploderade. Vad är det som händer? Först och främst så är det ju, jag förlåt, jag pratar dansk. Jag kan prata engelsk, men ni är ju mycket intelligenta, så jag försöker att prata lite långsamt. Först och främst så är det kun 1,5% av världens befolkning som har varit på kryssning. Och därför är marknaden oändligt stort. Samtidigt så har det aldrig varit byggt så många skibe och kommer så många nya skibe som nu. Så intressen växer och i dag är det inte kun för de rike, det är det nya chartermarknaden. Och man kan komma på kryssning för 5000 kronor för en vecka. Och man kan komma på kryssning för flera hundratusen kronor för en vecka. Så det är något för alla. Mm. Så det har blivit möjligt för många, många fler än tidigare att åka på kryss, helt enkelt. Det får man säga. Varsågod. Tack. Ja, sådan kommer den nya kryssningskaj till att se ut. Ikke sådan, det var sådan den så ut här förleden dag. Men vi bygger fortfarande och den kommer till att vara färdig den 2 april nästa år. Och som man kan se här så växer kryssningsmarknaden helt enormt. Den stiger ungefär 1 miljon passagerare om året. Och vi predikter att om vi ser 10 år fram så är det vuxit ytterligare 50%. Således att marknaden vill vara på 38 miljoner människor som tar på kryssning. I dag är det gott 315 nya skibe som seglar på marknaden. Omkring 70-80 av dem seglar här uppe i Baltikum. Och det har aldrig varit så många nybyggningar ordret. Över de nästa 10 år så kommer det 80 nya skibe ut. Och de har en samlad värdi på mer än 50 miljarder US-dollar. Så det är ju helt enormt. Och man ska också vide att kryssningsmarknaden det är drevet av den kapacitet där är. Så de vill alltid vara fyllda skibene. Det är inte sådan man står och väntar på kunderna kommer ombord. Man sörjer simpelthen för att fylla skibene. Och skibene blir stadig större. De största skibe i dag tar mer än 6000 passagerare. Och var tionde år har man stort sett fördoblat storleken på skibene. Och som sagt, i dag är det de helt stora skibe. De kan inte komma upp här. De kan inte komma under
Öresundsbron, de var för stora, men de kan komma till Köpenhamn. Och jag tror också inom 5-10 år så kommer de kanske till Köpenhamn. Men de kommer nog aldrig här upp tyvärr. Men vi får skibet här upp på 4800 passagerare och det är också ganska stort. CMP är den största hamn i Nordeuropa för kryssning. Vi har mer än 323 anlöp om året och vi har i år mer än 850,000 passagerare. Vi är både i Malmö och i Köpenhamn och för nästa år är vi så också i Visby och ska vara här i minst 20 år förhoppningsvis. Och som man kan se så på rutekortet överst upp så seglar alla skepen stort sett förbi Visby. Och det är därför att vi tycker att Visby är intressant utöver och ha en mycket intressant destination. Dansken har ju varit här förr, är jag blivit belärd om. Och där har ju tagit lite blandat emot oss, men jag vill säga samarbete går ganska bra. Passagerarna kommer först och främst från Sankt Petersburg. Och det är liksom juvelen. Men ett kryssning det består av ett samarbete mellan 5-7 olika destinationer. Och därför har man ett fantastiskt samarbete inom kryssning. I Baltikum är det årligt omkring 5 miljoner människor där krysser. Och det är ganska mycket när man tänker på att hela marknaden är på 25 miljoner. I Köpenhamn och i Malmö kan vi ta 11 skibe samtidigt. Och när vi kommer här till Visby så får vi ytterligare kapacitet till att ta 2 stora skibe. Och så har vi också möjlighet för att lägga 1-2 mindre skibe i den gamla och nuvarande hamn. Och som man kan se här så är vi efter 2 år hvor vi har tappat lite marked i Köpenhamn så får vi så all time high rekord i år. Och grunden till att vi har förlorat i 2 år det är sådan sett att marknaden är vuxit så mycket i Kina och i Far East så rederierna har skickat tonagen ut där för att få det här mycket intressanta marknaden och man predikter att Kina kommer att bli det största kryssningsmarknaden inom en 5-10 år. Allerede nu så är det det andra tredje största marknaden. Så och det där vanligt sker det är man böjer och krysser 1-2 gånger i sina hemtrakter. Och när man har gjort det vill man ut och pröva mer. Och vi var i Kina här för ett par år sedan. Och det de efterfrågar, det är rent luft och inte så mycket sol. Och där kan vi säga hack, hack. Och så vill de också, liksom oss andra, uppleva nya ställen. Den största andel av passagerare vi har kommer från Tyskland. Om man går 5 år tillbaka så var de från USA. Men tyskarna har overhalet och är idag det största kryssningsresande i Europa. Och de har också overhalet England. Och de har 3 stora rederier, AIDA, TUI och Hapag-Lloyd. Därefter så kommer det så USA, UK, Italien och Spanien. Och så Australien är ett exempel på ett nytt marknad som är kommit fantastiskt hurtigt igen. De är inne för de sista 2 år kommit upp på en 7-8 plats. Och för 2 april nästa år, där kommer vi så till Visby. Och det man ser här, det är kajen. Det blir en 360 meter lång pier, hvor vi kan lägga 2 stora skibe samtidigt. Där blir dybde upp till 11 meter vatten, och således vi kan akkommodera de stora skibe. Och där blir plats till busser och taxaer, och där blir plats till att vi kan ta emot wastewater. Det är en av de stora utfordringar som traden har. Fra 2019 der kommer alle nybygningsskibe ikke at få lemnet deres wastewater. Det er godt nok treated, men de kommer ikke at få lemnet det i vattnet. Det skal afleveres i land. Og fra 2021 så er det alle skibe, der skal aflevere deres wastewater. Og vores anlæg her i Visby får facilitet til at modtage det her wastewater. Og det har vi også facilitet i København. Og vi har faciliteter i Malmø. Och som man kan se så har
har man ju varit stor i Visby. Om man går tillbaka i begynnelsen av 2000, där hade man mer än 100,000 människor. Och så falt man ned till en 30,000-40,000 om året. Grundet av skibet blev stadig större och de kunde inte komma in i hamnen. Och det var därför vi nu har byggt det här nya anlägg. Och som man kan se så allerede för nästa år så växer vi alltså upp på nästan 100,000 människor. Och vi predikter att vi kommer upp i löpet av 2-3 år på 150,000. Det har jag lovat Peter, så det kommer jag till att hålla. Och styrelsen också. Och man kan allerede också se att antalet av skibe blir fler. Och storleken på skibene blir också stadig större. Och vi kommer nästan upp på 1300 människor per anløb i 2018. Og hvorfor Visby? Hvorfor har vi valgt Visby? Ja, først og fremmest så er det på grund af den fantastiske lokation, som man så tidligere. Så sejler hele trafikken, når de skal op til Stockholm og St. Petersborg, Helsinki og Tallinn, forbi Visby. Og why not go to Visby? Så det er en af hovedgrundene. Og så er det også på grund af den meget vakre natur, der er her. De mange muligheder, og jeg er selv blevet meget fortyst i Visby og kommer her gerne. Jeg har flere gange om måneden, og det er en helt fantastisk ø. Så vi tror meget på, at det her bliver rigtig stort. Men selvfølgelig er der også nogle challenges, og dem jobber vi ihop med Region Gotland, med mange andre gode turistnæringer og få løst. Og det er jo først omkring signage, det er omkring toiletter, det er transportation, det er også at få nogle nye programmer på dagsordenen. Så der er også ting, der skal jobbes med, og her får vi gerne jobbe lidt faster for det til næste år. Der kommer skibene, men jeg ved, at der bliver jobbet kraftigt med det. Og her ser man et udsnit af, hvordan selve logistikken på kajen er. Kajen er herover til venstre, og der bliver så opstillingspladser for de her mindst 28 busser. Der bliver taxiplads, der bliver shuttlebusplads, og der bliver også et mindre terminalbygning på omkring 300 kvadratmeter, hvor der bliver information og wifi for crew, og så også for andre, for os selv til at have byrå. Og så det her med wastewater. Lige for at slutte af med det, så får vi nogle gode faciliteter her, hvor vi kan tage 150 kubikmeter per skib, om der er to skibe, og det er ganske tilfredsstillende. Så vi føler, at vi er med til også at levere den service, som det kræver. Ja, det var alt for mig. Tak. Tak, Arndt. Blir en bra bakgrund till vår diskussion, så välkommen upp panelen. Och du stannar förstås kvar. Jag tänkte det att vi skulle diskutera de här frågorna i ungefär 20 minuter och sen släpper vi in er i publiken också. Då så, Monica, vill du börja presentera dig? Hej, jag heter Monica Frisk och jag är verksamhetsledare för Gotlands förenade besöksnäring. En organisation som företräder de privata företagen inom besöksnäringen på Gotland. Hej, Eva Östling, vd på Visita, och i det här sammanhanget kan jag också säga styrelseledamot i Visit Sweden. Hej alla, Helena Lindahl heter jag, sitter i näringsutskottet för Centerpartiet och ansvarar för näringsfrågorna i partiet. Och mitt namn är Peter Lindvall, jag är regiondirektör för Region Gotland, den organisation som investerar 250 miljoner nu i den här fantastiska utvecklingen. Och vårt tema det är ju hur kan vi tillsammans attrahera fler resenärer till Östersjön, till Gotland, och samtidigt som kryssningsindustrin tar fullt ansvar för hållbarhetsfrågorna. Jag tänkte höra med dig Peter och dig Monica först. Era bästa argument för att locka en kryssningsturist till Gotland. Jag tycker Arndt var på det väldigt bra i sin föredragning kring hans och CNPs bevekelsegrunder för att vara en del i det här samarbetet. Men jag kan väl då förstärka med att Gotland och Visby, men framförallt Gotland skulle jag vilja lyfta fram, ger besökarna väldigt många olika alternativ
i sin upplevelse. Allt ifrån att kunna ta del av världsarvet här i Visby, allt ifrån att kunna ta del av det som finns på Bergman Center på Fårö eller det som finns nere på södra Gotland vid Vamlingbo och så vidare. Så Gotland erbjuder en mångfald som kan attrahera många olika intressen. Men inte minst vår kulturhistoria, vår historik och vårt världsarv som sagt. Monica? Ja, du har nästan sagt det mesta, Peter, men ingen fara, jag kan väl komplettera just det här att Visby då är ett levande världsarv. Det tycker jag är väldigt unikt och den här fantastiska kombinationen. Men också att Gotland är ett väldigt bra stopp på vägen i alltså en Östersjökryssning. Att man besöker ganska så många huvudstäder. Och då är den här platsen väldigt skön att komma till och få uppleva precis som du säger. Och den goda maten och de härliga människorna man träffar. Människor vill ju ha det som är genuint och autentiskt. Mm. Är det den typen av kryssningsresenärer som kommer hit då, som är lite kulturintresserade, som vill uppleva nya saker? Absolut, ja. Det ser man ju tydligt att det är, så är kundprofilen. Man vet vad man vill se och det var som du nämnde tidigare att det är ju Sankt Petersburg som är liksom the prime reason to go som man säger, men sen så kommer vi alla andra destinationer i det här området. De kommer inte hit för att festa? Nej, mat och dryck kanske, men det är just kultur och man vet vad man vill se och man är villig att betala för det. Ja. Men de kommer ju på morgonen och åker på eftermiddagen så de hinner ta ett glas vin och äta en god bit mat i alla fall, även om det inte kan de få. Festande i den utmärkelsen. Men vad säger ni alla? Vad krävs då för att utveckla den här fantastiska destinationen med respekt för alla intressen? Vad säger ni? Så det är ju, när man har tittat på kryssningar runt om i Medelhavet eller i Karibien som är de här klassiska områdena så handlar det ju om att man måste involvera hela alltså den destinationen. Jag tror att det, här har man ju det stora arbetet att göra. Det är att inte alltså plocka in massa ifrån fastlandet till exempel som ska fixa transporterna och som ska guida och så vidare utan att man gör det lokalt. För att jag tror att är det så många människor som ska komma till ett så liten plats som det ändå är så måste det finnas en förståelse även ifrån de som finns här, de som bor här och lever här hela tiden. Och då måste man involvera alla. Sen är det ju det här att bygga riktiga paket med olika alternativ. Alltså att verkligen jobba på att hitta de här spännande sakerna men som naturligtvis involverar kulturarvet, maten och allt det. Men som sagt i samverkan mellan många olika alltså transportörer och guider och vad det än handlar om här och restaurangerna och så vidare. Jag upplever ju att politiken fortfarande inte riktigt, och jag ska inte säga alla, men generellt så upplever jag att man ser inte på turismen på samma sätt ändå. Fast vi vet att det är en enorm basindustri, bland de största faktiskt, som jag vet inte hur många miljarder det är i nettoexport. 120 miljarder. Ja, ni hör där. Det är ganska stora pengar som vi drar in. Ja, men absolut. Och jag märker det att när vi får besök i näringsutskottet så är det ofta från den tunga industrierna som ni vet med biltillverkning eller om det är gruvor eller andra saker. Inte alltså så ofta när det gäller turismen. Men det jag tänkte på, det du sa Johan också, det är ju det där att allt fler människor börjar ju resa sig från fattigdom till medelklass runt om i världen och vill resa. Och då är det där att vi stirrar oss blinda på små destinationer. Att man kanske måste tänka Norden, inte bara Visby eller bara någonting annat. För att jag själv jobbar inom turistbranschen och det var ju väldigt mycket fokus och konkurrens mellan de här små destinationerna. Vilket är helt verkningslöst. Och när du pratar om den här typen av kryssningsturism så är det ju definitivt så man måste tänka. Sen tror jag så här att vi behöver också satsa mer pengar på marknadsföring och det tror jag Eva vill också. Ja. För att Sverige satsar inte speciellt mycket när det gäller den globala turismen och marknadsföringen, Sveriges ansikte utåt, och det behöver vi göra någonting åt. Men det tror jag också går hand i hand lite grann med hur man ser på turismen som sådan. För att flika in en sak där också. Jag tycker att det du tar upp är väldigt viktigt att våra förtroendevalda förstår att besöksnäringen är också en basindustri.
Och jag tycker att våra förtroendevalda på Gotland har vid många tillfällen verkligen visat att de förstår att de vill investera. Vi ser ju framför oss nu att vi har ett tillväxtprogram på Gotland där besöksnäringen är en av två näringar vi lyfter fram. Vi håller på att arbeta fram en besöksnäringsstrategi nu för att mäta upp det som görs riks. Och jag tycker så här, det som är det viktigaste för oss nu, det är att få till ett ambassadörskap för alla oss som bor och verkar på Gotland, men också ett professionellt värdskap för de som direkt blir berörda av de besökare som kommer hit. Att vi har kan ta emot valutor, att vi kan ha en hög servicenivå, att vi kan ta emot dem på flera olika språk. Det blir oerhört viktigt, för missar vi det tillfället, då kommer inte Gotland och Visby vara det attraktiva resmål som vi är i dagsläget. Så att det är stora utmaningar där för hela kedjan att hänga ihop. Mm. Där arbetar ni ju tillsammans i kryssningsnätverket för att få det här att hända. Hur går det, Monica? Det går bra. Jag tycker vi har fått en bra start. Vi har nästan 30 företag som finns med i nätverket, allt från transportörer och allt här som du nämner, Eva, också. Och att just att få den här samsynen kring vad är det vi ska göra. Allting kanske inte kan vara klart till 100% när kajen invigs, utan det här är ju, som man säger, också learning by doing. Men vi har ju också, vi ska ju inte glömma att kryssningsturism är ju inte någonting nytt för Gotland. Det har ju funnits i väldigt, väldigt många år. Det finns ju också en kompetens här som man vet hur man ska ta hand om det. Så det handlar ju mer om att nu tar vi ett steg framåt och blir en ännu större kryssningsdestination igen. Det har vi också varit tidigare. Så därför det är ju en förädlingsprocess där vi ska bli bättre, som, precis som Peter också nämner. Men det går bra, och nu är det ju säsong, så att så vi startar, fortsätter i höst med programpunkter och bjuder in och seminarier, och det handlar ju jättemycket om kunskapsutbyte och så vidare. Som Helena säger, så jobbar vi mycket ihop inför kryssning. Vi är inte konkurrenter, vi jobbar ihop i något som heter Cruise Baltic, och vi sitter också i ett forum som heter Cruise Europe, där vi sitter båda i styrelsen. Og man kan sige, for København for eksempel, der genererer krydsningen 1,5 milliarder på disse 5 måneder. Jeg tror ikke, den kommer til at generere lige så mycket her, men en 200-300 spænd per passager bliver også til ganske, til ganske mange penge. Så det er et rigtig interessant segment. Hvilke er då utmaningarna for en krydsningsdestination som ni måste lösa for at det skal bli bra for alle? Jag kan ju se, som har nämnts tidigare, det är ju det här att vi måste ju göra det här på ett hållbart sätt. Och då är det ju alla aspekterna, både den ekologiska och den sociala och ekonomiska delen. Och på tal då om samverkan och att göra det här på rätt sätt, så i samband med att vi nu arbetar fram en ny besöksnäringsstrategi, så är det ju också viktigt att vi tittar på de här frågorna. Vad har Gotland för, som man säger, maximum carrying capacity? Hur många passagerare kan vi faktiskt ta emot? Var har vi vår tipping point och så vidare? Så de här frågorna jobbar jag väldigt mycket för att vi ska få in i det här arbetet tillsammans också. Jag skulle vilja lyfta fram två saker där. För det första är det här ett unikt tillfälle för oss på Gotland. Vi investerar av allmänna medel 250 miljoner. Men sen har vi också hittat en partner i Arnt och CNP som faktiskt hyr den här kajen långsiktigt, så att vi får täckning för de kapitalkostnader vi har. Så att därigenom är det här en väldigt intressant utveckling. Men sen tycker jag också att det är viktigt att lyfta fram, för att möta upp de hinder och de utmaningar vi står inför, så har vi ett unikt samarbete med Uppsala universitet, näringslivet och Region Gotland, där vi tittar på det vi kallar för hållbara besök. Vad innebär det här samhällsekonomiskt för hela Gotland? Vad innebär det här utifrån hur turisterna och besökarna rör sig på Gotland? Vilka besöksmål är det de besöker? Och sen också, inte minst, hur många besökare tål vi på Gotland? Så att vi inte riskerar att utarma världsarvet eller besöksmålen runt om på Gotland. Så att jag tycker att vi är på den frågan. Vi har inte löst den, men det intressanta är att det här skapar ju samarbeten, då i det här fallet mellan Uppsala, näringslivet, oss i regionen och CNP, som gör att vi faktiskt kan ligga framkant med de här frågorna. Det tycker jag känns spännande. Det är ett samarbete som vi kanske inte hade haft annars. Ja. Eva? Jag tänker på det finns ju områden i världen där vi kan titta på Nya Zeeland till exempel, som är ju en av de främsta naturnationerna, alltså om man tittar på turism och så vidare. Och om man tittar på staden Queenstown, som har ungefär 120 000 medborgare, och de har ungefär 3 miljoner turister per år. Alltså det är ett enormt slitage och en enorm påfrestning på en stad. Nu talar vi inte om de magnituderna alls, men jag menar, jag tror ändå det är viktigt att titta på det. Island har ju faktiskt också en
grymt ökad turism. Och det är ju otroligt viktiga pengar för en ö som Island. Men självklart så är det påfrestningar, och där måste man tänka efter före, och det har ju ni möjlighet att göra nu. Och det tror jag är jätteviktigt. Sen vill jag gärna bara hänga på lite grann det du sa där, för att det här med att marknadsföra, sälja Sverige som en turistnation. Och i det här läget så vill jag trycka på att sälja också Sverige som en turistnation. Det måste vi fortsätta att göra. Vi är fortfarande sämst i Norden på att locka till oss turister. Våra grannländer är mycket bättre. Nu får våra grannländer oändligt mycket större anslag från staten. Visit Sweden ligger kvar på samma nivå som när de började på 90-talet, på 90 miljoner. Det har inte hänt någonting i det anslaget. Sen får man lite tilläggsanslag, men ingenting man kan bygga en verksamhet permanent på, vilket är ett jätteproblem för Sverige. Danmark toppar ju naturligtvis med fantastiska siffror i förhållande till Sverige. Men vi måste upp på samma nivå, och då måste vi marknadsföra Sverige totalt och sälja Sverige. Sen är det ju så att Nordiska ministerrådet har ju nu satt igång också en marknadsföring där man alltså talar om att vi måste marknadsföra Norden tillsammans. Det är första gången. Det här är så bra. Så på långa destinationer, då marknadsför vi Norden tillsammans. Och sen när vi talar om närdestinationer, ja, då är vi naturligtvis härliga konkurrenter igen. Men jag tror att det är ett vettigt sätt att spendera våra pengar på framöver, att just göra det på det sättet. Sen ska vi riva lite barriärer, men det ska vi lösa. Och det där är ju en liten boll till politiken faktiskt. Yes. Precis, vi hade tänkt kommentera, Eva. Nej, men jag läste faktiskt på er hemsida att den globala turismen växer så det knakar, och att man beräknar att turismen i världen kommer att öka med 66% fram till 2030. Fattar ni? 66%. Det är ju enormt. Om då Sverige kan ta ett par procent av det, så skulle ju, ja, men då får man ju skratta sig lycklig. Ja. Men det kommer inte gratis. Vi kommer ju få lov att konkurrera med andra, och därför behövs de här pengarna. Och jag tror att det är därför vi i politiken, vi behöver bli mer medvetna om det. Är det någonting du jobbar för i näringsutskottet? Det är det. Berätta. Och nu sätter ju vi budgeten, vår skuggbudget. Det är ju så att vi får inte bestämma än. Men jag kan väl säga så här att jag och min kollega i näringsutskottet från Centern, vi försöker i alla fall trycka vårt parti framför oss. Och det är så man måste börja. Och sen så får andra göra sitt, för att det finns goda krafter i alla partier. Men jag tror faktiskt att tyvärr så har vi har den här drömmen om den här basindustrin och Sverige, ni vet, med mineralerna. Och det är jättebra, vi har ju det fortfarande. Men stora skorstenar. Absolut, men just det här med tjänster, det är svårt att ta på. Och dessutom så är det många, tror jag, turistföretag som är små. Det finns som ingen stor industri ofta. Så jag tror att det är ett problem, man ser inte helheten. Ja, jag kan också bekräfta att när vi är på de här kryssningskonferenser, där är två stora vart år, en i Amerika och en i Europa, där står vi ihop med Sverige och jobbar ihop. Och jag är helt enig, att gå ut och marknadsföra Danmark eller Sverige ensamt, det nytter inte. Vi ska ha Finland, Sverige och Danmark ihop, och också gärna Norge för den sags skull. Jag kan lige tillföra att som det ser ut i ögonblicket, det kan ju komma ett skip för, men så blir den första invigelse, den första öppning av terminalen, det blir den 29 april nästa år. Så det ser vi ju mycket fram till allerede nu. Härligt. Peter? Jag ska vi fånga upp det du tar upp, Eva, som jag tycker du beskriver på ett väldigt bra sätt. Kryssningsturismen på Gotland är ju en del av besöksnäringen givetvis, som är betydligt mycket större. Vi har per år ungefär lite fler än 900 000 gästnätter. Av dem är 100 000 ungefär internationella gästnätter. Vi har legat still i ganska många år. Vi ser ju framför oss också att de här kryssningsbesökarna är här på visningsresor när de kommer hit med sina stora fartyg. 17% har jag läst någonstans komma tillbaka, besöka den kryssningsdestination de har varit på. Och när Arnt nu tillsammans med oss har nått 150 000 passagerare här inom något år, då kan vi ju räkna 17% på det, så är det ganska många nya besökare av internationell karaktär som kommer till ön. Så att det här kommer att ge oss mer världen, inte bara vid det första besöket utan för lång tid framöver. Nu kommer alla dessa människor till Gotland, till Östersjön, till de nordiska länderna. Resandet kommer att öka.
Hur gör vi för att skydda Östersjön? Hur gör vi för att skydda världsstaden Visby? Hur tänker ni kring det? Jag skulle säga, om jag inleder kort bara, att det är ju precis därför vi utvecklar Gotland och Visby som kryssningsdestination, så att de här stora fartygen som Arnt beskrev kan komma in till Visby hamn och göra sig av med svartvatten och gråvatten och så att de kan ligga till kaj med elförsörjning istället för att gå för egen maskin. Så att jag skulle säga att investera i kryssningsturismen på ön med den nya kajen, det är egentligen det viktigaste skälet till att få en mer hållbar kryssningsturism i Östersjön. Det är liksom mitt inspel. Man kan också säga att de nya skeppen blir byggda med LNG och de får också katalysator ombord som rensar utsläppet, så det ser bättre och bättre ut. Ja. Och sen kan man ju också nämna att, som du också nämnde, Arnt, att vi finns ju med i många olika sammanhang där vi verkligen samarbetar nära, och Cruise Baltic är ju då en organisation med ungefär 30 städer i Östersjöområdet, och det är ju här vi verkar, så att säga. Och här pratar vi ju, träffas med jämna mellanrum, där vi alltid då har representanter ifrån industrin med. Och senaste mötet vi hade, näst senaste mötet var det, vi träffades i Danmark, och då hade man bjudit in, och då hade vi en workshop som handlade just om hållbarhet, och inte bara den ekologiska, utan också hur vi kan tillsammans med rederierna alltså starta upp en mer aktiv dialog, så att, därför att man förstår ju att man kan ju inte invadera städer med hur många tusen människor som helst. Det blir ingen bra upplevelse för besökaren som kommer, inte heller för andra besökare som redan är på plats, och inte heller för invånarna. Så det här är, tycker jag, väldigt positivt att vi har faktiskt börjat en mer proaktiv dialog med rederierna, där de förstår att de måste samarbeta med oss mer nu än tidigare. Men samtidigt menade du tidigare att vi behöver någon slags masterplan, vi behöver veta vad vi gör. Ja, det gör vi, och jag tycker man kan göra det på, dels måste man göra det med en politisk förankring, så att säga, och det är ett stort arbete, men man kan också, tror jag, göra något väldigt positivt och roligt som kan bli en marknadsföringsinsats, att besökarna helt enkelt hjälper oss att bevara världsarvet. Där tror jag det finns jättemycket spännande man kan göra framåt. Eva. Ja, det var egentligen det jag ville säga också, just detta med att för hållbarheten och det rena i Sverige, det är ju faktiskt en av våra absolut viktigaste uspar. Så att vi ska ju liksom verkligen frottera oss i och bevisa hur duktiga vi är på det här området. Och det görs mycket nu med Östersjön och så vidare, där vi sitter är djupt engagerade också i Östersjöarbetet för att just främja en renare turism. Nu kan ni i publiken som lyssnar till den här diskussionen börja fundera på era frågor. Vi kommer strax ut med en mikrofon till er. Jag vill höra med er först. Jag ska bara kort säga. Jo, men jag tänker så här när det gäller politiken. I debatten så är det antingen eller ofta, svart eller vitt, att flygplan, det är liksom inte bra, det ska vi liksom förbjuda, eller vi ska lägga skatter på det. Samma sak alltså när det gäller båttrafiken, det är inte heller bra. Vi tror inte att man ska gå den vägen, vi tror att man kan förena, och det är ju det som är grejen, att ställa krav på utsläppen. Det är inte flygen eller fartygen det är fel på, utan det är utsläppen, och det är där politiken kom in. Och jag vill gärna säga det, för jag tycker att det blir ofta en missuppfattning i debatten att det ska förbjudas, och det kommer inte göra någon lycklig, utan det är faktiskt utsläppen som vi vill komma åt. Då så, publiken, det var en hand här bak. Det är Ilmar som vill säga något. Ilmar som har grundat Copenhagen Malmö Port. Först så tack för en väldigt fin presentation som har varit här. Och jag tycker att det som jag slås av det är att kryssningssäsongen är ju längre än den traditionella semestersäsongen som man har annars för Gotland. Den börjar tidigare och håller på mycket längre på hösten. Och Gotland är ju, Visby är något alldeles fantastiskt som kulturarv, men det finns ju så väldigt mycket mera. Och jag tror att det här med ekoturism, om man kan få in den delen på kryssningsfartygen, de där 28 bussarna där någon av bussarna kör till båten ut till Karlsö för de här som ornitologer, någon som kör till de här orkidéängarna som man kan se. Alltså det finns så fantastiskt mycket på hela Gotland, och jag tror att det är den stora utmaningen, att undvika att det blir allt för hårt tryck på bara Visby, utan faktiskt visa upp hela Gotland och kunna göra det under de här olika säsongerna. Så jag kan bara gratulera Gotland, alltså vilken fantastisk möjlighet ni har. Då hakar jag på här. Tänk er då att det kommer 3-4 tusen kryssningsturister på en gång, eller hur, ner till terminalen. Hur
slussar ni dem på ett bra sätt ut på hela ön så att det inte korkar igen här i Visby? Ja, det gäller ju att det finns ett bra utbud. Det finns väldigt mycket att uppleva på Gotland. Och det finns ju många kunniga turoperatörer i det här fallet som är ju ett mellanled mellan destinationen och rederiet, som är en kommersiell aktör som ser till att få ihop den här logistiken och som hela tiden jobbar fram nya upplevelser. Så att man har, Gotland har redan ett utbud på ungefär 40 stycken olika sightseeing-turer så att säga, som man kan uppleva. Så det handlar ju väldigt mycket om att ta hand om den logistiken. Och det handlar också om att titta, var kan vi utveckla fler attraktiva noder på Gotland exempelvis, och nya produkter tillsammans med företagen. Man kan säga att hälften av passagerarna, de klarar sig själv, och den andra hälften, de köper produkter ombord. Och det är ofta en 20 olika varianter. Och det är helt klart att vi ska också ha dem ut. För det Visby i sig själv, ja det är fint, men Gotland, det är mycket vackert. Mm. Orkideringarna lät bra tycker jag. Mm. Här har vi en till fråga. På Gotland hade vi förra veckan någonting som heter Island Games. Och vi hade väl hur många länder som var representerade? 27 tror jag. 27 länder, och det var öar från hela världen som var här. De hade ett eget uppdrag den här veckan på Gotland i sitt värdskap. Och det var faktiskt att sprida hållbarhet, framförallt ur en ekologisk synpunkt, som de har tagit upp helt själva. Mm. Är det här någonting som Gotland skulle kunna välja att det blir en USP, alltså en unik selling point för oss, att när turister kommer hit, oavsett varifrån världen de kommer, att de bär med sig att de är lite mer hållbara när de kommer härifrån? Förstår ni vad ett frågetecken på slutet av? Peter? Nej, men jag delar din uppfattning. Vi skulle kunna vara så. Jag tror precis som du var på, Eva, att inte bara Gotland utan Sverige i stort har ju ett väldigt högt hållbarhets- och miljötänk som jag tror att vi kan bli duktigare på att exportera. Så att jag delar din uppfattning. Jag vet inte vad du säger, Monica. Jo, och vi har faktiskt just i samarbetet med Cruise Baltic så har vi faktiskt bett att få bli en pilotdestination när det gäller just att bli lite extra hållbar och att göra det till en USP. Så att det är ett mål vi har framåt. Och att också såklart när man då gör det för kryssningsturismen så gör man det också för all annan turism. Och det brukar ju vara så att dagsturismen här, den internationella, blir liksom en slags driving force för annan turism också. Och det är bra. Och jag kan tillföra att de kommer från 126 olika länder. Mm. Så det är våldsamt. Mm. Då har vi en fråga till. Varsågod. Hallå. Tack. Hej, mitt namn är Johan. Jag representerar Benchmarking Alliance. Jag är lite nyfiken på vad en kryssningsresenär förväntas spendera för pengar i land. Och jag är också nyfiken på om ni kommer ha verktyg för att följa upp kryssningsgästerna och dess konsumtion. Vem vill ta den frågan? I sammanligningstall för Köpenhamn är en turnaround-passager, dem där startar och slutar deras kryssning i Köpenhamn, de spenderar omkring 1600 spänn per dag, och det är danska kronor. En vanlig turist som kommer om morgonen och sejlar igen om aften brukar ungefär 600 danska. Nu är det en huvudstad, så jag vill predikta att de brukar omkring 250-300 kronor per dag. Men vi kommer att följa upp, för det är ju också väsentligt när man ska be om flera pengar till marknadsföring och fortälla rederierna hur nöjda gästerna är, att man får satisfaction measures och man också för hela samhället finner ut av hur många pengar vi brukar. Så vi kommer att lave undersökelser. Mm. Och ni nämnde ju både Peter och Monica att bland annat högskolan kommer att följa upp vad som händer på ön. Vilka aspekter är det som följs upp? Det är många olika aspekter som följs upp. Om jag börjar, Monica, kort. Alltså det är dels hur en sån här satsning samhällsekonomiskt påverkar Gotland. Men det är också ur det du är på. Hur rör sig besökarna? Och där kommer vi med hjälp av GPS-teknik och se hur förflyttningsmönster ser ut. Både i Visby men också hela ön. Framförallt det. Och sen kan man också samarbeta med rederierna för att ta del av dem, alltså den ständiga utvärdering som gör. Efter varje anlöp så får alltid en passagerare fylla i ett litet questionnaire. Vad man tycker om upplevelsen, alltifrån hur man har blivit bemött, utbudet, hur pass, vad ska jag säga, innovativ turen har varit, guider, hur har transporten varit och så vidare. Så det är ju någonting som vi kan
ta del av hela tiden. Kommer ni att fråga gotlänningarna vad de tycker efter ett tag? Ja, om vi inte gör det så tror jag vi kommer att få reda på det i alla fall. Insändarsidorna här på Gotland brukar vara fyllda av kreativa och bra inspel. Ja. Mycket kort bara, just det här med GPS-tekniken. Jag blev jätteglad när jag hörde det. Därför att, alltså, Sverige är tyvärr inte jätteduktiga på att följa sina turister. Och det här är ett klart minus när vi ska bygga upp destinationer, att vi inte riktigt vet vad vill människor ha, vad gör de för någonting. Och jag får återvända till Nya Zeeland igen, som är föregångslandet på just det här med att plocka hem statistik på hur turister rör sig. Och det här är bland annat en av sakerna de gör, så det var jättekul att höra att ni ska göra det. Jag tror att det är mycket smart verkligen. En fråga till. Varsågod. Ja, jag tänkte haka på det här med att du sa, Per, att de kommer på morgonen och åker hem på eftermiddagen. Och så står det en hel rad av bussar. Hur ska de hinna med? Ska de hinna med upp till Fårö och till Sudret och se vårt kulturarv på Gotland? Dessutom, de har ju all inclusive på de här stora fartygen. De har ju både maten, boendet, nöjen och så vidare. De har ju inte liksom kulturen här. Men hinner de med? Och hur länge stannar de? Är det en natt eller är det måndag från morgon till eftermiddag? Eller? Vi låter Monica, tycker jag, svara. Ja, det här är ju dagsturism. Så att på destinationerna runt om i Östersjön så är det ju i alla fall, det är ju Köpenhamn, alltså det är ju start- och slutdestinationen där man övernattar. Och även i Sankt Petersburg. Men för resten så är det ju dagsbesök. Och vanligtvis är det som en arbetsdag. Man kommer kanske klockan 7 på morgonen och åker klockan 5 eller 6 på kvällen. Och mönstret är ju precis som du säger själva. Så när man köper en kryssning så köper man ju också alla måltider. Så det är klart att de flesta måltider vill man ju ta ombord. Men det handlar ju också om vad vi kan erbjuda för någonting här. Alltså det handlar ju också om att skapa en efterfrågan. Vi har ju alla möjligheter att göra det. Så att jag tror att vi måste tänka lite nytt också. Att vi vet att de flesta vill tillbaka. Då är det antingen en halvdagstur eller en heldagstur. Och då åker man på morgonen och kommer tillbaka till lunch. Och sedan kan man också åka på eftermiddagen igen. Så att man har många olika upplevelser att välja på. Och ja, jag tror säkert att man kan åka upp till Fårö. Det hinner man också. De gotländska insändarsidorna som du nämnde, ja. Vad säger man där idag, i dagsläget? Nej, men jag tycker det är en blandning av att det finns en positiv förväntan på det vi gör nu. Samtidigt finns det en skepsis till att det här blir bara någonting som hamnar i Visby, det är det ena. Och samtidigt det här, vem bekostar de 250 miljonerna som vi investerar i kajen? Så jag tycker det är extremt relevanta frågor, och jag tycker det är bra att det blir en diskussion och debatt. För det tvingar ju oss ifrån Region Gotland och också tillsammans med Monica och Gotlands förenade besöksnäring vara tydliga ut mot gotlänningar vad det här är. Jag hoppas att vi har varit tydliga här idag hur vi tänker finansiera den här investeringen. Jag tycker också det är viktigt att vi är tydliga med att det här är en Gotlands investering, det är inte en Visby-investering. Så jag tycker det är bra inspel som kommer från gotlänningarna. Och det tvingar oss att vara på tårna och vara duktiga på att argumentera. Så fortsätt med det, helt enkelt. Ja. Fler frågor? Ola Mattsson heter jag, jobbar på Inspiration Gotland. Ett företag som jobbar med mötas, besöka och bo och leva på Gotland. Bara en klargörande fråga. Vi pratade om hur många som kommer. Det kommer 150 000 inom något år kryssande turister till Gotland. Och sen så sa vi så här, 17% kommer tillbaka i en annan resa. Men pratar vi om att det är 17% av de 150 000 eller 17% av de som faktiskt går i land? Nu kan man säga att 90% går i land, men jag tror ändå mer än 90. Så det är de 150 000 gott och väl. Härligt. Att det är så mycket som 90% som kliver av fartyget. Ja, men nu ska du regna med att inte nu har de stora båda skulle sejla in. Och det är klart, det kommer de inte att göra framöver, det kommer de in. Det är därför vi bygger kajen. Så vores erfaring är att mer än 90%, och det är många av de stora båda som inte har varit på Gotland förr. Så de kommer helt säkert att gå i land. Men det finns alltid människor som inte vill gå i land. Alltså det måste man också, ja. Så är det ju. Ja. Och det är ju också, jag menar, nu alltså står vi i ett generationsskifte. Det är många
yngre människor som har börjat att kryssa, och det erbjuds kryssningsprogram för familjer och så vidare, så att det förändras ju. Men det är klart att det är ju en äldre publik, och då är det ibland människor som inte vill gå i land, så det kommer vi alltid att se. Men majoriteten går i land därför att man åker på en kryssning för att man vill resa och uppleva saker och ting. Så är det ju absolut. Man kan säga att de nya stora skibet på 6000 passagerare, där är många av skibene destinationer i sig själv. Men de här, de kommer här, de kommer för att uppleva kulturen. Eva? Om detta med just investeringarna och synpunkter på investeringar, så tycker jag också att det här är en tydlig signal om att det är förändringar på gång. Vi investerar inte längre bara i den traditionella industrin med pengar ifrån staten. Eller pengar ifrån näringslivet eller vad det än handlar om. Utan nu är det stora, reella investeringar i besöksnäringen. Och det tror jag är viktigt. Och det är en viktig markering att det håller på att förflytta sig nu. Man kan ju också säga att vi har tagit den stora del av investeringen. Vi kommer ju att finansiera de 250 och lite mer över de nästa 20 år. Så risken för Gotland är ju sådan sett liten. Men det är klart, uden att det kommer några följeinvesteringar i hela utvecklingen, så kommer det att bli kortvarig, men det gör det också. Men det är också så, Arnt, jag känner det nu sedan några år. Jag vet att både du och CNP är duktiga affärsmän och kvinnor, så ni skulle ju aldrig gå in i den här investeringen om inte det var bra för er och bra för Gotland. Så att, nu tänkte jag att jag skulle bryta igen. Jag har lärt mig att Helena, låt sig inte ordet. Domineras alldeles för mycket. Speciellt inte av män, har jag också hört. Vadå? Ja, men att karar på scenen. Ja, men ta chansen nu, Helena. Det sista ordet nu. Nu tar jag chansen. Fast du, vi var två idag. Ja, precis. Jo, det är ni ju. Men jag skulle vilja fråga er. Vad kan politiken göra för er? För jag tänker så här att men här har jag stått och pratat om globala satsningar och så vidare. Men ni som turistutvecklare på Gotland, för att ni ska vara riktigt attraktiva, vad behöver ni liksom från politiken? Skicka med mig någonting nu så att jag liksom kan känna att yes, det här liksom är någonting jag ska liksom fortsätta jobba med. För annars, ni vet, det blir det här vanliga politikertugget. Och passa men stannar, på att du kvar, stannar du kvar en stund efter det om jag vill prata med dig? Vad absolut. Bra. Både med män och kvinnor. Tack. Tack ska ni ha för det här samtalet om Gotland som kryssningsdestination. Jättebra. Tack. Okay. Och imorgon så är ni välkomna tillbaka hit klockan 12. Då ska vi diskutera framtidens hållbara transporter också i regi av CNP med bland andra Lena Eriksson, generaldirektör för Trafikverket, och Boriana Åberg och Jakob Dalunde. Så välkomna tillbaka.